Thomas. Hej. Kan du berätta vad Hydrocikal är? Ja, Hydrocikal är en produktgrupp av återvunnet aluminium från konsumentprodukter som nått slutet av sin livstid. Andelen skrot är alltid minst 75%. Hur produceras Hydrocikal? Konsumentskrotet samlas in och sorteras i en komplicerad sorteringsprocess. Därefter smälts det ner och gjuts till nya aluminiumgjut. Vilka tycker du är de främsta fördelarna med Hydrocikal? Den främsta fördelen är det låga koldioxidavtrycket som är max 2,3 kilo koldioxid per kilo aluminium. Den andra fördelen är att vi använder minst 75% återvunnet aluminium, vilket är en bra bit på väg mot en helt recirkulerad produkt. Tack Thomas! Tack!